Hej, jag läser en bok som heter Guldmysteriet och författaren i denna boken är Martin Winnack och illustratören är Helena Willis. Och huvudpersonerna i denna är Lasse och Maja och polismästaren. Och det handlar om 250 kilo guld i stulet, så de är ett mysterium, så de ska lösa det. Och ni får reda på det, vem som har stulit 250 kilo guld, om ni läser boken. Och ungefär så här mycket text är det. Så. Hej då, och jag ger denna boken 4 av 5 stjärnor.